kanske mitt Monday cookie fick det ju att få ganska många cookies. Ursäkta mig. Nu ska vi köra lite. Alltså, det är ganska svårt att få 1000 steg. Ja. Så blir den och den och den. Alltså, vi börjar tjäna ganska mycket per sekund. Jag fick den äckligt i munnen. Och den här kostar 1000. Den är väldigt svår att få. Så vi, vad ska vi göra så länge? Man kan få många sätt att man kan kolla på YouTube så länge. Och sen, ni borde väl kolla i de här videorna. De är ju, han är killen, alltså han som är där. Han är ju en riktig konung, kallar man det. Och nu glöm inte like också. Som jag har gjort på min egna video. Kolla nu så kan man se på. Och jag fick ett meddelande från. Jag hade helst vilja ha en burk popcorn och en, eller en burk cola och inte två chips. Alltså, fattar ni? Alltså, nu tar det. Nu är det bara att köpa. Så vi köper den och sen i. Detta är tråkigt. Eller kul menar jag egentligen. Men alltså, detta är ju inte tråkigt.